De senaste åren har vi hört hotet upprepas om och om igen. AI kommer att ta våra jobb. Men kanske är det inte maskinerna vi borde vara mest rädda för, utan människorna som lär sig använda dem bättre än vi själva. En som funderat mycket på det här är forskaren, författaren och folkbildaren Emma Frans. Doktor i epidemiologi, mottagare av Stora journalistpriset och utsedd till årets folkbildare. I första numret av vår bokserie Sikt bidrar Emma med texten Så får du ett jobb i framtiden. Jag träffar Emma för ett samtal om humaniora kontra programmering, livslångt lärande, om att välja av lust och om den underskattade konkurrensfördelen att vara någon man faktiskt vill ta en öl med. Det här är Sikt-podd. Här tar du del av stora idéer och smarta tankar från hela världen. Och om du vill vara med på vår resa, tryck på följ, prenumerera och likea. Jag heter Anders Kraft. Hej och välkommen Emma. Tack så mycket. Du är doktor i epidemiologi och har blivit känd för att du förespråkar vetenskap, kritiskt tänkande. Vad har du skrivit om AI och framtidens jobb i Sikt? Vad fick dig att göra det? Men det handlar mycket om att jag går själv och tänker på de här frågorna. Och vi pratar ju väldigt mycket om huruvida AI kommer ta våra jobb eller inte. Och så har jag tonårsbarn också och min dotter skulle söka till gymnasiet. Hon var sugen på att läsa det humanistiska programmet och då började jag också fundera på det här att man liksom har fått för sig lite men hon kanske ska bli någonting tekniskt, för man har ju fått höra det här att AI kommer inte ta ditt jobb men en människa som jobbar med AI kommer att göra det. Och då tänker man sig ju kanske att det är liksom det man ska satsa på, just det här att bli teknologiskt kunnig och lära sig jobba och sköta de här nya AI-programmen. Så att jag har funderat väldigt mycket på de här frågorna och jag har väl kommit fram till att humanistiska programmet kanske inte är en så dålig idé trots allt. Så komma med till det och komma till kanske något slutsats eller något råd vad man ska ta sig, hur man ska ta sig vidare. Jag tänkte bara vi skulle fortsätta där. Du beskriver lanseringen av ChatGPT som någonting som förändrade allt. Har du någon minne av ditt första möte med artificiell intelligens? Alltså det som hände då när liksom ChatGPT lanserades, det var ju att AI gick från att vara någonting lite mer abstrakt. Man hade ju talat om AI hade slagit människan i schack. Det var ju liksom nästan 30 år sedan. Och sen så 20 år senare var det Go som liksom maskinerna besegrade människan i. Och det här var ju någonting som liksom användes inom epidemiologin också. Jag hade kollegor som använde sig av AI och det här för att hitta olika typer av korrelationer. Så att man har ju hela tiden vetat att det här är någonting som pågår och som kommer innebära förändringar för samhället. Men ChatGPT gjorde ju att det här blev så vardagsnära också och så användarvänligt så att vem som helst kunde nu liksom börja använda AI för att liksom tänka ut vad jag skulle laga till middag i princip. Eller liksom vart ska jag åka på semester? Vad ska jag ge mina barn för råd när det kommer till utbildningar? Och det förändrade mycket för dig också? Ja, men jag tror ju att, jag menar dels så handlar det ju mycket om också synen på vilken typ av förmågor som AI också kunde ta över. För under lång tid så tänkte man ju att det skulle vara rutinuppgifter, repetitiva uppgifter som AI skulle ta över, till att man börjar känna att forskare kanske är ett yrke som är hotat, journalist, skribent, allt det där som jag själv har försökt utveckla min egen förmåga inom. Så att jag tror att det gjorde liksom den här AI-revolutionen väldigt påtaglig för oss människor. Att det blev väldigt tydligt hur det kommer påverka oss i vår vardag, men också såklart yrkesmässigt. Vi har hört ett tag det här. AI kommer ta ditt jobb. Du går ett steg längre. AI kommer inte ta ditt jobb. Men en människa som använder AI kommer att göra det. Vad menar du med det?
Nej, men det där är en sägning som, jag var inte först med den, absolut inte. Och jag förhåller mig ändå lite kritisk till den också. För jag tror att det också kan finnas ett misstag om vi tror att liksom, vi ska integrera AI i vårt arbete liksom förutsättningslöst. Utan jag tror det handlar väldigt mycket om att använda AI på rätt sätt. Och fel använt så tror jag verkligen att AI kan innebära stora problem. Alltså jag menar, visst såklart det kan användas för inom vapenindustrin, smarta vapen till exempel. Det innebär en jättestor risk och vi ser ju också nu till exempel hur AI används för att utföra bedrägerier, sprida desinformation. Det finns exempel från USA till exempel där äldre människor har blivit uppringda av vad de tror är barnbarnet, men i själva verket så är det bedragare som har tagit fram en röstklon, alltså bara utifrån sådana här korta klipp som barnbarnen lägger upp i sociala medier, på TikTok till exempel, så kan man producera då en klonad röst och så använder bedragarna det här för att ringa upp äldre människor och låtsas att de är barnbarnet i knipa och i behov av en snabb liksom, pengaöverföring. Och det som ju är så lurigt med det här, det är ju att det också spelar på mänskliga svagheter. När vi är rädda, vi tror att någon vi älskar befinner sig i trubbel, så är vi inte så kritiska som vi är annars. Så att de här verktygen är väldigt kraftfulla, så de kan både användas för att göra nytta, men de kan ju också göra stor skada. Och vi kan ju också lura oss själva. Jag menar, ta de här stora språkmodellerna som ChatGPT till exempel. De har ju en tendens att hallucinera. Just det. Hur då? Nej, men just att de ibland producerar felaktiga påståenden. Alltså att de producerar falska citat till exempel, felaktiga referenser eller bara liksom hitta på fakta som inte har någon vetenskaplig grund alls. Så det här innebär ju också stora utmaningar, att man hela tiden behöver använda sitt omdöme och som sagt, för att använda de här verktygen på rätt sätt blir väldigt viktigt. En annan sån här aspekt som är viktig tror jag, det är ju just det här att vi också måste fundera på vad vi outsourcar till maskinerna och vad vi gör själva. Det kom en studie i somras från MIT som fick väldigt mycket uppmärksamhet med rubriker som typ AI orsakar brain rot, alltså hjärnröta. Det de hade sett i den här studien, det var att studenter som använde ChatGPT för att skriva uppsatser, de kunde liksom inte minnas innehållet efteråt i samma omfattning som de som skrev med bara använde sin hjärna. Och när man också använde hjärnskanning så såg man också att deras hjärnor var inte lika aktiva jämfört med den gruppen som bara använde, alltså brain-only-gruppen som de kallar det för. Och det här skulle jag säga så här, att det fick väldigt mycket uppmärksamhet, men det är ju egentligen inget förvånande. För att om man låter någon annan spökskriva sin uppsats åt den, då kommer man ju inte lära sig på samma sätt om man gör det här jobbet själv. Oavsett om det är AI som är spökskrivare eller om det skulle vara då en annan människa som man betalade för att göra det här jobbet. Så jag tror att det är viktigt att tänka på det också, att när maskinerna kan göra allt mer saker åt oss, då måste vi också fundera på vad är det som är viktigt att vi faktiskt gör själva för att vi ska kunna bibehålla våra egna kognitiva förmågor. Hur utbredd är användningen av AI i de ska vi säga, yngre än oss då, alltså i skolan och så? Alltså det kom precis en ny rapport som visade på hur stor omfattningen var här i Sverige. Jag har tyvärr inte de siffrorna, men man ser att det ökar såklart, och just unga människor, och inte minst tänker jag om man också har ett utbildningssystem som bygger väldigt mycket på att man ska skriva rapporter och uppsatser och sådana saker, så är det inte så konstigt att man kommer försöka ta olika typer av genvägar. Men jag tror att vi behöver liksom tänka om lite kring varför går vi i skolan? Varför tar vi oss igenom en utbildning? Är det bara för att få det här betyget eller det här diplomet? Eller är det för att vi faktiskt behöver lära oss saker och utveckla vår förmåga att också alltså lära oss att lära, alltså utveckla vår förmåga att kunna ta till sig ny kunskap även i framtiden. Jag hör den 15-åriga Anders säga nu.
Ja, men det är kanon. Det är skönt. Ja. Vi kanske inte ens behöver lära Nej. massa saker. Det kanske kommer gå jättebra ändå. Kanske, men jag tänker mig också att man får liksom jämföra lite alltså jag menar, vi har ju gått igenom revolutioner tidigare och den industriella revolutionen, den innebar ju till exempel att maskinerna började hjälpa oss att lyfta tunga saker. Och vi kunde transportera oss också utan att använda våra egna benmuskler. Men det som hände då, det var ju att vi insåg att vi behöver ändå fysisk ansträngning. Så det vi gör nu är att vi går på gymmet, vi går ut i löpspåret och vi söker upp ansträngningen. Vi gör det inte för att vi har massa stenar som vi behöver flytta eller gropar som vi behöver gräva, utan vi gör det för att vi vet att kroppen behöver ansträngning. Som jag inte behöver tänka för att lyckas eller få en karriär eller få ett jobb. Då kommer jag drabbas av brain rot, hjärnrötan, men då kommer jag också söka, inte bara man kommer söka mig till saker som gör att min hjärna får stimulans. Alltså vi vet ju det liksom, att på något sätt när det kommer till vår fysiska hälsa så finns det ju en liksom use it or lose it princip. Använder vi inte våra muskler, det ser vi ju till exempel på astronauterna ute i rymden. Deras muskler förfaller när de befinner sig i det tillståndet. Och jag tror ju att vi måste liksom förstå att det också gäller lite för våra kognitiva förmågor. Alltså det är en use it or lose it princip här också. Alltså det är inte så att våra förmågor förfaller, liksom att om vi slutar läsa böcker, har man från början lärt sig att läsa ordentligt så är det såklart, man kommer inte tappa den förmågan, men på sikt så kan det ändå bli så att mänskligheten förlorar vissa förmågor om man liksom aldrig någonsin utvecklar det här på egen hand, om man bara låter liksom maskinerna ta över det här. Så jag tror att vi liksom faktiskt också behöver ibland gå emot den här impulsen. Alltså vi är ju lite till naturen lata av oss såklart, och det är så vi också har klarat oss som art. Inte genom att liksom slösa energi i onödan, men jag tror att vi behöver allt mer förstå värdet också av en viss kognitiv utmaning och mental ansträngning. Hur mycket hamnar det på individen, eller åker man med i samhällsutvecklingen? Jag tycker inte man ska liksom hoppa på varje ny hype. Det är jag liksom liten motståndare av. Jag kanske inte märker den hypen kommer över mig heller. Nej, men precis. Men sen så jag menar, ibland är det ju så att ny teknik blir en del av vår infrastruktur, som internet blev såklart. Till slut var man tvungen att lära sig att använda datorer och använda internet. Men då när det blev en del av infrastrukturen så var det ju också tillräckligt utvecklat så att det också var väldigt användarvänligt jämfört med hur det var i början. Så att jag tycker att jag ser inte riktigt en anledning att hoppa på varje ny hype och lära sig varje nytt AI-verktyg eller varje ny sociala medieplattform, att man ska etablera sig på det. Utan jag tror att det kan finnas anledning att vara lite avvaktande. Men jag tror att det är viktigt också att fortsatt utveckla så här grundläggande färdigheter. Man pratar ju väldigt mycket om att det är så viktigt nu det här med såklart kritiskt tänkande, sådana saker. Och det är ju sant, inte minst när vi också har verktyg som har en tendens att hallucinera, att vi behöver det här kritiska tänkandet. Men det innefattar ju också att vi måste lära oss vissa grundläggande färdigheter. Just det här med till exempel läs- och skrivförmåga, grundläggande faktakunskaper tror jag är fortsatt viktigt. För det är ju det som liksom lägger grunden för de här mer avancerade förmågorna som man pratar så mycket om nu för tiden. I din text i sikt så finns det en scen hemma vid köksbordet. Din dotter går i 9, så hon ska välja till gymnasiet. Hon lutar åt humaniora, och du, forskaren då, kan inte låta bli att tänka, borde hon inte välja programmering? Ja. För att inte tala om den tid som hon borde lägga på att förstå de här maskininlärningsplattformarna. Just det. Där skriver du. Det där ögonblicket blir som en slags mikromodell för framtidens arbetsmarknad. Vad fick du använda den berättelsen? Ja, det var ju för att
händer på riktigt och att jag tror att det är många som går omkring och funderar på de här frågorna. Alltså dels för vår egen del såklart. Alltså vad är det jag själv ska försöka utveckla? Vi lever ju i en tid av demografiska förändringar också. Det pratas ju jättemycket om det nu, att det föds för få barn, som man säger. Och vi blir äldre. Vi blir äldre också. Vi kanske kommer vara tvungna att jobba upp i högre åldrar. Så att vi kommer nog vara tvungna att vidareutbilda oss eller kanske till och med omskola oss någon gång i livet. Så jag tror att det här är relevant för oss alla. Men såklart så handlar det också om vilka råd man ska ge till sina barn. Så att det här var ju faktiskt en sån där situation där de här tankarna väcktes väldigt mycket hos mig. Här tror jag ju att det är viktigt också att vara ödmjuk för hur svårt det är att bedöma framtidens arbetsmarknad. Det var en studie som kom för några år sedan från USA där forskare hade följt arbetsmarknadens utveckling från 1940 till 2018. Och de fann då att av de jobben som folk hade 2018 så 60% av de jobben existerade inte ens 1940. Och det säger ju någonting om hur svårt det är att säga liksom, vilken typ av förmågor som kommer efterfrågas i framtiden. För många av de jobb som våra barn kommer att ha existerar, de har inte ens uppfunnits än. Och det var också väldigt spännande med den här studien, för man fattar ju, ja det har skett liksom snabb teknisk utveckling under den här tidsperioden. Så sådana här yrken som uppstod under den här perioden, det var ju liksom, ja men, dataingenjör typ, turbintekniker, AI-specialist, cybersäkerhetsspecialist, sådana yrken. Men i och med att samhället förändrades så uppstod ju också massa andra typer av behov. Som till exempel sommelier. Det är ett sånt där yrke som dykte upp under den här tidsperioden. Vad heter det? Conference planner. Vad skulle man... konferensplanerare. Klinisk psykolog. Dramaterapeut. Alltså mycket sådana där yrken. Programledare på en podcast. Ja. Eller inspirationsföreläsare. Det var liksom ingenting som man behövde när man var liksom andra generationen som jobbade i kolgruvor. Så det var ju också sådär många sådana här områden där många hade arbetat, som just gruvindustri och inom jordbruk också. Där minskade ju antalet yrken och så uppstod sådana här nya. Så att det här är ju bara, liksom, tycker jag, en bra illustration av hur ödmjuk man behöver vara. Och just också, jag kan bli ganska irriterad när jag hör liksom, vuxenvärlden säga att unga människor, de väljer fel utbildningar, de väljer fel yrken. För det tycker jag liksom vittnar om en väldigt statisk syn på arbetsmarknaden som har passerat sitt bäst före-datum. Och det jag liksom nu försöker säga till mina barn, det är ju att välj någonting som bibehåller din lust att fortsätta lära dig nya saker. Och det var det du sa där vid köksbordet, eller? Är det forskaren och framtidsbanaren Frans, eller är det föräldern Frans som talar? Jag tror inte att det finns ett motsatsförhållande där faktiskt. Så vad säger du till dottern till slut då? Vad ska du välja? Ja, men hon läser ju humanistiskt program nu och hon har mitt fulla stöd, och jag märker att hon tycker att det är väldigt roligt också. Just språk till exempel, det är någonting som hon tycker är jätteroligt, så att hon har ju hittat rätt. Och jag tror ju också, det tycker jag också är spännande, jag menar man tror att det finns ett motsatsförhållande här, det tycker jag också är spännande när man diskuterar sådana här frågor om livslångt lärande politiskt, att alla tycker att det är toppen, ja men det är väl bra att folk lär sig nya saker, tills man börjar diskutera vad ska egentligen, vilken typ av vidareutbildning och omskolning ska egentligen finansieras med offentliga medel. Nu har vi ju det här omställningsstödet, och det tycker jag är väldigt bra att man har, men det är ju väldigt riktat in på arbetsmarknadens rådande behov. Medan jag vet i Singapore så har man så här modeller där alla medborgare får
$500 eller något sånt som de kan få gå kurser i allt möjligt. Allt från voice acting, DJing, de får lära sig att baka avancerade bakverk. Så väldigt brett just det här för att man vill signalera att man uppmuntrar till livslångt lärande. Stimulans. Ja, men precis. Ja, och att man på något sätt ändå får liksom fördjupa sig i olika typer av områden. Och här finns det också forskning som visar just det här att ägnar man sig åt självstyrt lärande på fritiden, oavsett vad det handlar om, så har det positiva konsekvenser inom ens arbete också. Man blir mer innovativ och har lättare att utvecklas även där. Så det finns inget motsatsförhållande mellan att lära sig det som man är intresserad av och känner lust inför och det som faktiskt gynnar arbetsmarknaden. Humaniora mot teknik behöver alltså inte vara en konflikt då. Men om du skulle råda, vad ska man plugga då? Man ska plugga något som man är intresserad av. Är det så enkelt? Så att säga? Nej, men jag tror ju också att det handlar just det här med livslångt lärande. Att man måste också skifta den här synen från att studier är någonting som vi gör tidigt i livet till att det är någonting som vi kommer att vara tvungna att fortsätta att göra resten av livet. Och då tror jag också att det är väldigt viktigt att man får en sorts positiv känsla inför lärandet. Så att det inte känns så där tungt om man väl måste gå tillbaka och sätta sig i klassrummet igen. Så att jag tror faktiskt att det är det viktigaste. Just det här att bibehålla lusten och nyfikenheten och intresset. Och tyvärr så tycker jag att man ibland, alltså det finns vissa aspekter av skolsystemet idag som dödar den här lusten bland många unga. Och det tror jag är problematiskt. Du gör, och det här är lite lustigt, du gör en poäng i din text också, vikten av att dricka öl. Ja. Varför ska man göra det? Varför är det bra att kunna det? Precis. Nej, men det finns ju den här klassiska frågan, vem vill du helst ha en öl med? Som har visat sig vara avgörande för vilka politiska kandidater som väljer eller som vinner ett val, vilka personer som man vill anställa och så vidare. Berätta mer om det. Är det någonting som används som ett mått eller är det mer som en kul grej? Jag tror att det är väl en kul grej, men det är någonting som väldigt ofta korrelerar med andra aspekter, alltså hur framgångsrik man blir. Alltså helt enkelt hur skön och trevlig man uppfattas som. Det spiller över väldigt mycket på andra aspekter i tillvaron. Och det är att man ställer det till folk huruvida de skulle gilla till exempel en viss kandidat till statsminister. Det gör man väl även här i Sverige, va? Att man utser den kändis som svenskarna helst skulle vilja ta en öl med. Ja, har du varit med på en sån lista någon gång? Nej, jag tror faktiskt inte heller jag har varit det tyvärr. Men man ser Leif GW ligger ju ofta på sådana där listor och kungen tror jag också folk, men också olika typer av politiska kandidater. Och då är man skön och då är man någon som folk gärna vill sitta och hänga med. Ja, men precis. Och jag tror ju just det här också att alltså det har man ju kunnat se att social förmåga är väldigt viktigt och att det över tid också har blivit en allt viktigare egenskap för framgång på arbetsmarknaden. Och det finns forskare som både i Sverige och i USA som har sett det här väldigt tydligt över tid, alltså att avkastningen på social förmåga har ökat, alltså när det gäller hur pass bra jobb man får, hur mycket man tjänar. Och det tycker jag är faktiskt väldigt intressant. För man tänker ju också kanske att vi har levt i en tid då vi jobbar väldigt mycket, vi sitter väldigt mycket framför skärmar. Och det skulle kanske innebära att det sociala inte är lika viktigt längre. Men tvärtom så ser vi liksom den motsatta trenden. Och det verkar ju handla om då att vi jobbar allt mer i team. För att man har insett då att det är bättre med flera personer som är specialiserade, som jobbar tillsammans, snarare än att man har enskilda individer som är liksom halvbra på lite allt möjligt. Att det blir effektivare. Men som vi alla vet, som har gjort ett grupparbete någon gång eller jobbat med andra människor, att det uppstår ibland friktion när man ska samarbeta med andra. De är ju bara sämst. De andra i gruppen. Exakt.
Och social förmåga verkar liksom fungera som ett smörjmedel i det här liksom komplexa maskineriet, så att det blir liksom lite lättare och smidigare att jobba med andra människor. Det kan vi väl utse som en av den mänskliga artens viktigaste karaktärsdrag. Ja. Det sociala umgänget, det sociala spelet och förmågan att umgås med andra i alla möjliga sammanhang, från grottan till nu. Exakt, nej, men precis som du säger. Det här har ju varit viktigt. Vi behöver det framöver. Och det här har ju varit viktigt för människan i alla tider, precis som du säger. Just så här när vi levde på savannen, som man säger. Alltså när vi levde i den typen av hårda klimat, så var det ju helt nödvändigt för vår överlevnad att tillhöra en grupp. Utan gruppen så fick man inte tak över huvudet. Man kunde liksom helt enkelt inte överleva. Och sen när även liksom jordbruket och sådär, då blev det ju ännu mer krav på att vi skulle också kunna, samhällena blev större, det blev mer komplext, vi var tvungna att hantera större organisationer och interagera med fler människor. Och sen nu också så är det här någonting som bara ökar, och det handlar ju också om det här att vissa typer av uppgifter som människan tidigare gjorde har man ju kunnat nu liksom ersätta med maskiner. Men just det här sociala biten, ledarskap, nätverkande, det är sånt som maskinen i alla fall än så länge inte lyckats ta över, och kanske aldrig kommer kunna göra det heller. På något sätt så hoppas jag ju på att vi människor får fortsätta att hålla på med den mänskliga aspekten av samhället. Och jag tror ju också att det är någonting som det är viktigt att försöka också utveckla hos sig själv. Alltså apropå just det här att man ska bli bäst på programmering eller AI och så vidare. Jag säger inte att de aspekterna inte är viktiga. Men jag tror ju just det här att det är i liksom kombination med social förmåga som man ser de främsta fördelarna. Så istället för att gissa sig till vilka jobb som kommer finnas i framtiden, även om det kommer sådana undersökningar då, så ska man välja någonting på lust när man utbildar sig. Man ska, när man redan har ett jobb, försöka utbilda sig eller förkovra sig eller lära sig nya saker. Och sen ska man stimulera sin sociala förmåga. Träna upp den om den är halvdan, men hålla den stimulerad. Ja, och se till att man är ute och interagerar i verkligheten också. Ja, jag skulle nog säga det. Hur var du när du växte upp? Vilken sida var liksom som jobbade mest? Läste du mycket och var duktig i skolan och introvert och sen blomstrade du ut och blev social? Jag tror att jag har hållit en ganska bra balans. Sen så tror jag liksom att jag nu kanske har blivit mer och mer introvert. Men jag tycker att du har blivit extrovert. Ja, jo, kanske. Jag tror att det är lite både och såklart. Men det är någonting som jag tänker på. Just det här att faktiskt också komma ut och träffa människor. Jag tror att det är väldigt viktigt. Och att man ibland liksom öronmärker tid för olika typer av sociala sammanhang och att underhålla sina sociala relationer. Måste det vara något kvalificerade sammanhang eller räcker det med det som inte är det vanligaste här omkring heller? Att man säger hej till folk man inte känner? Jag tror all typ av social stimulans kan vara viktig för en, men sen så tror jag att det är viktigt också ibland att exponera sig lite för andra miljöer än vad som, att gå lite utanför sin egen bubbla såklart, att möta personer som har lite andra perspektiv, och det tycker jag också är spännande, just det här med, alltså vi pratar om det här att vi har blivit mer specialiserade över tid, det ser man ju tydligt inom forskning såklart, men någonting som ju också är väldigt spännande, det är ju att vi också ser att personer som lyckas foga samman olika forskningsområden, till exempel specialister från olika områden, de når ofta liksom stora genombrott. Det tycker jag liksom Svante Pääbo till exempel, vår svenska Nobelpristagare, visade väldigt tydligt, för att han var ju den som sammanfogade antropologi med modern genetik, och genom att göra den här korsbefruktningen så kunde vi liksom nå ny kunskap om människans ursprung, och även när det kommer till ekonomipriset så har man ju kunnat se det tydligt också när man har kombinerat psykologi med ekonomiskt beslutsfattande, så har man ju verkligen gjort stora upptäckter, eller man har
använt medicinska forskningsmetoder på ekonomi, så har man också liksom fått väldigt, man har nått genombrott. Så det tror jag också är viktigt, just det här att komma ut och möta folk som kanske har andra perspektiv. Tvärvetenskapligt kallar man det i akademiska svängen. Jag lägger till det som en punkt där också på vad man ska tänka på, att man ska läsa lite av olika saker också och kombinera. Vi tycker det är jättekul. Jag tycker det är jättekul att du kom hit och var social med oss. Jag fick kämpa mig ut från hemmet, men absolut, jag kämpar på. Vi gillar ju att läsa. Ja. Vi gillar ju att läsa det du har skrivit. Vi gillar att läsa vad andra har skrivit. Och vi gillar att höra vad andra läser. Har du något boktips? Alltså en bok som jag läste om nu faktiskt, som jag tyckte var väldigt intressant. Jag har ju under lång tid jobbat också med så här desinformation och konspirationsteorier och fake news och sånt där. Och en bok som jag nu återkom till efter pandemin, det var Tara Westovers bok Allt jag fått lära mig. Educated heter den på engelska. Som då handlar om Tara som växer upp i en mormonfamilj som också är sån här, de väntar på den yttersta dagen. Alltså en pappa som är prepper och tror att undergången är nära och förbereder sig på det. Så hon får inte gå i skolan. Hon sätter liksom sin första fot i klassrummet när hon är 15 år. Och hon fram till 9 års ålder så existerar hon inte ens på papper. För hon har liksom fötts i hemmet och inte haft någon myndighetskontakt överhuvudtaget. Och jag tycker det är en väldigt intressant bok för också förstå. Jag tror ju att vi lever ju liksom i den här polariserade tiden. Folk har olika verklighetsuppfattningar. Och den boken tycker jag ger väldigt mycket förståelse kring hur det här kan uppstå. Och också hur man kan ta sig ur det här. Allt jag fått lära mig. Ja. Så läsvärd då så att du läser om den. Ja. Det säger ju en del. Jag säger stort tack, Emma. Tack också ni som har lyssnat. Följ oss gärna och likea oss om ni vill på sociala medier. Vi hörs nästa gång. Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.